Hej, välkommen till en ny video i en värld med mer än 8 miljarder människor där alla har sina egna unika egenskaper och livshistorier. Kan vi bara benägna att tro att vi har sett allt? Men vissa individer överträffar normer och förväntningar med liv som verkar nästan omöjliga. En åldersskillnad på 6 decennier mellan dig och din fästman är lite ovanligt. Men det som verkligen är anmärkningsvärt med Amanda Libertys fästman är att det är en ljuskrona. Amanda är en kvinna från Leeds, Storbritannien, som skapade rubriker 2019 för sina planer på att gifta sig med Lumière, en 91-årig ljuskrona. Hon identifierar sig som en objectum sexual, någon som känner sig attraherad av livlösa föremål och har romantiska känslor för dem. Hon uppgav att hon blev kär i ljuskronor för första gången 2017 när hon surfade på nätet. Och när hon såg Lumière var det kärlek vid första ögonkastet. Amanda har öppet diskuterat sin relation och beskrivit den som genuin och kärleksfull. Hon betalade $500 för ljuskronan och hoppas kunna gifta sig med den i en ceremoni någon dag. Det är dock värt att notera att Amandas riktiga efternamn inte är Amanda Liberty, det är Amanda Whittaker. Detta namnbyte beror på att hennes tidigare förhållande var med ingen mindre än frihetsgudinnan, vilket förklarar efternamnsbytet. Kumari Nayak är en 63-årig kvinna från Odisha i Indien som föddes med polydactyli, en vanlig missbildning som innebär att en person har extra fingrar och tår. Kumari har 19 tår och 12 fingrar, vilket ger henne en plats i Guinness rekordbok som den person i världen som har flest fingrar och tår. Hennes tillstånd har dock fått vissa människor att undvika henne på gatorna och kalla henne häxa. Hon har inte tillräckligt med pengar för att ta råd med medicinsk behandling och vidskepelser från hennes grannar har fått henne att känna sig tvungen att hålla sig inomhus. Till slut fick hennes situation myndighetspersoner i Indien att erbjuda henne ett hus och en pension. Polydactyli är ett relativt sällsynt tillstånd och förekomsten varierar beroende på vilken population som studeras. Enligt olika statistiska uppgifter är förekomsten av polydactyli i den allmänna befolkningen cirka 1 av 700 födslar. Lupita och Carmen Andrade är siamesiska tvillingar som är sammankopplade vid bäcknet och delar ett reproduktionssystem. Trots deras fysiska koppling har Lupita och Carmen sina egna distinkta personligheter och preferenser när det gäller relationer och intimitet. I en intervju förklarade Lupita att hon föredrar att fokusera på sin utbildning och karriär medan Carmen tycker om att spendera tid med sin pojkvän. Båda tvillingarna betonar dock vikten av att respektera varandras val och gränser, liksom värdet av deras nära relation som systrar. Tvillingarna har också talat om de utmaningar de har ställts inför i sina liv, inklusive hälsoproblem. Trots dessa utmaningar förblir de optimistiska och fast beslutna att leva sina liv på sina egna villkor. Även om Lupita och Carmen är sällsynta har medicinsk teknik gjort det möjligt för siamesiska tvillingar att leva självständiga liv. Beslutsprocesserna kring separation och andra medicinska ingrepp är dock fortfarande komplexa och kräver noggrant övervägande. Men när du tittar på en intervju med dem kan du se att de delar samma oklandliga sinne för humor. Fedor Jeftichu, mer känd som The Dog-Faced Boy, var en pojke som föddes med extremt mycket hår över hela kroppen. Han var dock inte den enda i sin familj som hade detta. Hans far hade samma problem och blev känd i hela Europa med smeknamnet Wolfman. Fedor föddes i Ryssland och han uppmärksammades av någon som arbetade för Barnum Circus och det erbjöd honom ett kontrakt. Abby och Britney är förmodligen de mest kända sammanfogande tvillingarna i världen. De har två huvuden, två personligheter och två själar, men bara en torso. Tvillingarna hade till och med ett eget tv-program där de diskuterade sina liv tillsammans. Idag är de fortfarande tillsammans. Även om många siamesiska tvillingar genomgick en operation för att skiljas åt beslutade Abby och Britneys föräldrar att inte göra det. Det fanns trots allt ingen 100% chans för att båda flickorna skulle överleva. Det finns väldigt lite som kirurger inte kan göra idag, men en hel ansiktstransplantation är relativt nytt. Dallas Veens är mottagare av den första ansiktstransplantationen i USA som utfördes i Boston 2011. År 2008 kom Dallas i kontakt med en högspänningsledning när han målade en kyrka i Texas. Detta gjorde honom ansiktslös, inklusive ögon, näsa och läppar, och han genomgick dussintals operationer för att reparera skadorna. I mars 2011 genomgick han en banbrytande 15 timmar lång operation där läkarna ersatte hela hans ansikte med en anonym donators ansikte. Ingreppet var framgångsrikt och Dallas återfick sin förmåga att lukta, smaka och andas normalt genom näsan samt sin förmåga att tala och att äta normalt.
Sedan operationen har han genomgått rehabilitering och sjukgymnastik för att förbättra sin rörlighet och anpassa sig till sitt nya ansikte. Wang Jixiang är en 55-årig kinesisk man som har levt med en enorm klump på halsen under de senaste 13 åren. Wang gick ursprungligen till läkaren för att få hjälp med sin stela nacke, orsakad av en arbetsrelaterad skada som arbetare. Men istället för att bota problemet blev det mycket värre. Läkarna försökte med hormonbehandling och Wang tror att behandlingen orsakade en dålig reaktion som ledde till en tillväxt på hans nacke som blev mer än dubbelt så stor som den ursprungligen var. Till slut vägde den 15 kilo och var cirka 30 cm bred. Wang diagnostiserades med lipomyom. Men på grund av brist på medel kunde sjukdomen tyvärr inte behandlas. Läkarna har dock sagt till honom att han behöver över 13 000 dollar för operationen, vilket hans familj inte har råd med. Lyckligtvis utgör sjukdomen inte ett hot mot hans liv, men den gör det omöjligt för honom att leva ett normalt liv. Vi kunde inte hitta några senaste uppdateringar, men låt oss hoppas att Wang mår bra nu för tiden. Siamesiska tvillingar är ett extremt sällsynt fenomen som förekommer i cirka 1 av 200 000 levande födda. I fallet med Shivram och Shivnath Sahu var separation inte ett alternativ på grund av de risker som är förknippade med en sådan procedur. De föddes i Chhattisgarh i Indien och var sammanvuxna vid midjan och delade flera organ, inklusive lever och tarmar. Enligt uppgift var tvillingarna friska under sina första år, men senare i livet började de få hälsoproblem. Den exakta orsaken till siamesiska tvillingar är inte helt klarlagd, men man tror att det uppstår när ett befruktat ägg inte delar sig ordentligt under de tidiga utvecklingsstadierna. När det gäller separation är det ett komplext beslut som beror på flera faktorer, var och hur stor kopplingen är. Även om vissa siamesiska tvillingar kan separeras på ett säkert sätt kan andra dela allt för många vitala organer, vilket gör det omöjligt. I vissa fall kan beslutet att genomgå separation överlåtas till tvillingarna själva när de är vuxna. Prins Randian levde på 1800-talet och föddes av indiska slavföräldrar utan händer och ben. Han fick smeknamnet The Living Torso och uppträdde även i Barnumcirkusen. Trots att han bara hade en torso blev prins Randian berömd för sina föreställningar och han tjänade så mycket som 1,1 miljoner dollar, vilket var en enorm summa pengar på den tiden. Xie Yunhai har samma uppdrag att samla in pengar till en operation för att reparera vad han kallar ett främmande ansikte. Xia föddes i byn Laotu i Chongqing i sydvästra Kina. Han utvecklade något som kallas ansiktshyperplasi, vilket är en drastisk vävnadsförstöring i unga år. Den utvecklades dock inte direkt, men vid den tiden var den nödvändiga behandlingen för dyr, så hans familj ignorerade problemet. Nu är han i 50-årsåldern och hans tillstånd har inte bara påverkat hans ansikte, utan även hans sinnen har skadats bortom all räddning. Hans hörsel är till exempel nästan helt borta nu och han skulle behöva en operation som betecknas som banbrytande för att behandla sitt tillstånd. Bredvid honom på de flesta bilderna finns hans bror som hjälper honom och ger honom det nödvändiga stödet. Det är definitivt lättare att ändra något hos sig själv nu för tiden. För om man inte gillar något med sitt utseende är det bara att använda smink, eller så bestämmer sig vissa till och med för att göra plastikkirurgi. Men förr i tiden, låt oss säga på 1700-talet, var du tvungen att acceptera dig själv även om din näsa var 19 cm lång. Hur galet det än låter, hade Thomas Weathers Pinocchio-liknande näsa. Det är svårt att föreställa sig hur det var för mannen att gå genom livet med en näsa som var så enormt lång. Enligt flera artiklar var det mycket svårt för honom att andas. Liksom många andra så kallade freaks gick han med i cirkus och blev mycket populär i den engelska staden Yorkshire. Det förvånade förmodligen inte att Thomas fortfarande är populär idag, eftersom många människor besöker Ripley's Believe It or Not-museet bara för att stirra på hans staty. Man tror också att han var mannen med världens längsta näsa och att detta världsrekord fortfarande inte har slagits än idag. Abu Bajandar kommer från en stad i södra Bangladesh och han var tvungen att sluta sitt jobb när han fick missbildningar på händerna. Abu har en extremt sällsynt hudsjukdom som kallas Treman-syndromet, vilket gör att hans händer ser ut som trädgranar. Hans fall förbryllade många läkare runt om i världen. Som ett resultat hamnade han i flera internationella rubriker med namnet Treman. Sedan 2016 har Abu utsatts för sammanlagt 25 operationer och varje gång trodde läkaren att det äntligen hade botat hans sjukdom. Men efter ett tag fortsatte trädgrenarna att växa tillbaka.
År 2017 genomgick han ytterligare en operation och efter det kunde han använda sina händer för att äta och skriva. Läkarna säger dock att fler behandlingar kommer att behövas i framtiden. Nästa kvinna som heter Michele Ruffinelli är känd för att ha de bredaste höfterna. Hon har en midja på cirka 102 cm som totalt mäter otroliga 2,4 meter i omkrets. Michele är mamma till 4 barn och finns med i Guinness världsrekord för världens bredaste höfter. Tror det eller ej, men hon hade inte alltid haft dessa höfter och stora storlek. Som tonåring var hon atletisk och hade en normal vikt på 64 kilo. Hon hade visserligen breda höfter, något som redan fanns i hennes familj, men inget ovanligt. Det var inte förrän hon fick sitt första barn vid 22 års åldern som hennes kropp började växa okontrollerat. Även om hon har omfamnat sin figur och till och med börjat vara modell har hon fortfarande många problem. Hon måste till exempel gå igenom flera dörröppningar i sidled och skulle hellre köra en lastbil än en vanlig bil. Jess är en 23-årig kvinna från Colorado, USA, som är känd som en vuxen baby, vilket innebär att hon tycker om att bära blöjor, dricka från flaskor och engagera sig i andra barnliknande beteenden. Hon var med i tv-serien Extreme Love 2019, som utforskade världen av alternativa livsstilar. I tonåren upptäckte hon adult baby-communityn på nätet och blev mer bekväm med att bete sig som en bebis. Hon säger att blöjor och att återgå till bebisliknande tillstånd hjälper till att lindra stress och får henne att känna sig säkrare. Jess bor tillsammans med sin pojkvän 25-årig David som stöder hennes livsstil fullt ut och till och med deltar i den. Det tar på sig rollerna vårdare och bebis i sitt förhållande, vilket Jess anser har fört dem närmare varandra. När hon inte dricker ur flaskor och bär blöjor betonar Jess att hon är en självständig vuxen. Hon har en heltidsjobb, en YouTube-kanal och ägnar sig åt hobbies som konst och sång. Duang Jae Samaksam är en 59-årig kvinna från Surin-provinsen i Thailand som enligt uppgift har världens största händer som var och en väger nästan 10 kilo. Hon lider av ett extremt sällsynt tillstånd som kallas makrodystrofia lipomastosa, vilket resulterar i en massiv ackumulering av fettavlagringar i både armar och händer. Tillståndet är så sällsynt att experter tror att hon är den enda personen i världen som lider av de båda extremiteterna. Enkla uppgifter som att tvätta och kamma håret är extremt svåra för Duang Jae. Och att klä på sig är också mycket smärtsamt. Hon har genomgått en rad operationer för att behandla sitt tillstånd, men det har bara gjort det värre och lämnat hennes armar permanent svullna. Trots att läkarna anser att amputation är det enda lösningen vägrar Duang Jae att genomgå ingreppet eftersom hon inte vill förlora sina händer. Hon tillbringade de första 20 åren av sitt liv som en enstöring. Skämdes för sitt utseende och gick aldrig i skolan. Vid 20-årsåldern tvingades hon dock komma ut ur sitt gömställe för att försörja sig och ta hand om sina äldre föräldrar genom att ta över familjens livsmedelbutik. När du först ser detta tvillingpar kommer du nästan inte att tro att det faktiskt är tvillingar. Hailey och Lauren Durant anses vara det enda biraciala tvillingparet i världen med olika hudfärger. Det är tvåäggstvillingar som har uppmärksammats för sitt unika utseende. Medan Hailey föddes med mörk hud, bruna ögon och svart hår, föddes hennes syster Lauren med vit hud, blåa ögon och blont hår. Trots sina olika utseenden har systrarna ett nära band och har omfamnat sin individualitet. Deras mamma har berättat att flickorna ofta blir ombedda att legitimera sig för att bevisa att de är tvillingar. Men de älskar uppmärksamheten och möjligheten att utbilda människor om skönheten i mångfald. Förutom Hailey och Lauren har familjen Durant också haft två andra tvillingpar, Mia och Leia, som är också biraciala med olika hudfärger. Chansen att få två tvillingpar med olika hudfärger uppskattas till ungefär 1 på 500 000. Så otroligt! Minnie Woolseys liv var inte lätt eftersom hon tillbringade en stor del av sitt liv på ett mentalsjukhus. Hon hade fötts med ett mycket sällsynt tillstånd som gjorde att hon såg ut som en fågel. När hennes tid på mentalsjukhus var över blev flickan berömd eftersom hon började uppträda i dräkter gjorda av fjädrar. Hennes danser var mycket knäppa och hon talade struntprat, men det var just det som folk gillade med Cuckoo, The Bird Girl. Helt otroligt. Från början till slutet av sitt liv sägs Carol Orsell ha levt snabbt och vilt.
Strax före sin tragiska död önskade hon att hennes kropp skulle doneras till Muttermuseet i utbildningssyfte. Men varför, kan man fråga sig. Carol hade en av historiens mest sällsynta och smärtsamma sjukdomar. Fibrodysplasia och ossifans progressiva, även känd som FOP. Det är en genetisk sjukdom som gör att din vävnad hårdnar till ben och inte vanliga ben, utan det går ut på att bilda ett slags dubbelt skelett. Kroppen hamnar i en fast situation när dess eget skelett låser fast den i ett visst läge. Idag visas Carols skelett i det museum som hon önskat sig, bredvid det andra skelettet som visas av en Harry Eastflack. Wow, vad läskigt! Martin Laurelos mellannamn är den mänskliga ugglan, men varför? Anledningen är att han kan vrida huvudet precis som en uggla. Det är bäst att du inte imiterar detta hemma eftersom det är mycket farligt. Och om du är redan förvånad kan du föreställa dig hur skrämda människor var på 1930-talet. Hans förmåga att vrida huvudet helt bakåt fick säkert flera människor att svimma. Naturligtvis uppmärksammades han av Barnum och senare bjöds han in till cirkusen för att uppträda. Han blev mycket populär och till skillnad från andra personer på cirkusen såg han inte ovanlig ut. Detta är naturligt. Tills han vände huvudet 180 grader för att få applåder. Även om han hade flexibel nacke vid födseln var han tvungen att träna extra för det. Det kan vara svårt att tro, men han lärde sig alltså själv att vrida huvudet 180 grader. Helt otroligt. På 1800-talet var människor mycket besatta av nya upptäckter inom medicinen. På den tiden publicerade Boston Sunday Post ett antal rapporter som listade mänskliga missfoster. Det fanns sjöjungfrur, en mänsklig krabba och en man med två ansikten. Mannen med två ansikten hette Edward Mordake. Det sägs att denna man var en begåvad musiker, men enligt berättelsen var han förbannad eftersom han hade ett extra ansikte på baksidan av huvudet. Folk försökte också undvika hans sällskap eftersom de trodde att det fanns något djävulskt med honom. Det rekommenderade dagliga vattenintaget för en person är vanligtvis mellan 1,5 och 3 liter. Men för en tysk man vid namn Mark Wubbenhorst är denna mängd svindlande 20 liter. Han lider av ett sällsynt medicinskt tillstånd som kallas diabetes insipidus, vilket leder till konstant törst och frekvent urinering. På grund av detta tillstånd måste han dricka minst 20 liter vatten varje dag för att förhindra allvarlig uttorkning. Han märkte först av sin extrema törst när han var i de sena tonåren och sedan dess har han druckit stora mängder vatten. Ibland dricker han så mycket som 30 liter vatten om dagen och vart han än går bär han med sig en 5 liters vattenflaska. Om han skulle sluta dricka dessa enorma mängder vatten skulle han inte klara sig mer än några timmar eftersom hans kropp börjar bli uttorkad. Hans törst avtar inte ens efter att ha druckit ett glas. När han försöker ignorera sin törst i bara en timme upplever han redan symptom på uttorkning, som yrsel, förvirring och torra läppar. Hur många liter vatten dricker du per dag? Låt mig veta det i kommentarerna. Nick Dismacek är en 20-årig man från Inverness, Nova Scotia, som har diagnostiserats med neurofibromatos, ett genetiskt tillstånd som gör att tumörer bildas på nervvävnad. Han har genomgått två operationer för att ta bort överflödig hud och förbereder sig nu för en tredje operation i Toronto som kan komma att förändra hans liv. Operationen, som kallas The Bulking, innebär att huden dras tillbaka på båda sidor av hans ansikte. Nick har fått miljontals fans på sociala medier som CEO of Positivity på grund av sin inspirerande optimistiska budskap. Han uppmuntrar människor att vara positiva och optimistiska när de möter hinder och utmaningar. Hans bror Christopher har startat en GoFundMe-kampanj för att hjälpa till att finansiera kostnaderna för operationen och återhämtningen samt boende före och efter operationen. Eventuella återstående medel kommer att användas för framtida operationer och ingrepp. Oliver och Harry Beswick är 15-åriga tvåäggstvillingar från Stoke-on-Trent, England. Det finns mer än en anledning till att de är olika. Harry föddes med Golden Heart-syndrom, ett sällsynt medfött tillstånd som orsakar milda till allvarliga fysiska abnormiteter. I Harrys fall innebar det att han föddes utan funktioner på vänster sida av ansiktet, inklusive vänster öga, öra och näsborre. Detta krävde att Harry genomgick en rad korrigerande operationer för att förbättra sin livskvalitet. Utöver sina fysiska utmaningar diagnostiserades Harry också med autism vid 4-årsåldern, vilket ytterligare påverkar hans sociala och kommunikativa förmåga.
Trots dessa utmaningar delar Harry och Oliver ett speciellt band och har en unik relation som bröder. Oliver är mycket beskyddande mot Harry och är ofta den som hjälper honom att övervinna eventuella svårigheter. Båda pojkarna har ett stort intresse för fotboll och har spelat för sitt lokala lag, där Oliver ofta hjälper till att träna Harry. Deras mamma bestämde sig för att öka medvetenheten om syndromet genom att starta en kampanj på sociala medier som heter #differentbutperfect. Myrtle Corbin var ett av de största levande miraklen eftersom denna kvinna hade fyra ben. Förutom att ha fyra ben gifte hon sig och födde inte mindre än 8 barn. Hennes medicinska tillstånd kallades dipigus och läkarna på den tiden antog att det var 2 extra benen som kom från tvillingarna. Myrtle var bara 13 år gammal när hon blev berömd och även hon arbetade med Barnum-cirkusen. Tom Staniford är en brittisk man född i Akrotiri på Cypern. Han är en av de smalaste människorna i världen. Så mager faktiskt att formen och strukturen på hans skalle framträder mycket tydligt. Tom lider av ett tillstånd som kallas MDP-syndrom. Det finns endast 8 fall av detta registrerade i världen. På grund av denna speciella metaboliska störning kan Tom inte lagra fett. Tom är 190 cm lång men väger endast 65 kilo. Han har också en del andra hälsoproblem. Han har typ 2 diabetes, lågt testosteronsvärde och han är inte särskilt flexibel i sina lemmar. Trots allt har Tom inte låtit sin sjukdom avskräcka honom. Han blev professionell cyklist och en av de bästa inom sin sport. År 2011 blev han nationell paracykelmästare och sedan blev han även paralympisk världsmästare i cykling. Det finns 2 människor på jorden som har ett svårt tillstånd med enorma utmaningar som Chen Tuanqi. Kvinnan kommer från en fattig familj och när hon föddes var hennes knän onormalt böjda framåt, vilket gav henne L-formade ben. Under lång tid kunde hon inte gå, åtminstone inte som andra människor. I sin by fick hon smeknamnet den krypande flickan. Anledningen till detta är att hon rörde sig med händerna som hon använde för att dra sin kropp längs marken. Så tyvärr blev hon också mycket stirrad på av människor som gick förbi henne på gatan. Det var inte förrän en lokaltidning skrev om hennes historia 2013 som hennes liv började förändras till det bättre. Sedan dess har hon genomgått flera operationer och lyckligtvis kan hon nu gå. Om du vet något om hindisk kultur har du kanske hört talas om gudomen Hanuman. Denna gud hade en svans. Men tänk om jag berättade att det finns en pojke i verkligheten som också har en svans. En pojke vid namn Arshid Ali Khan föddes med en 17 cm lång svans på ryggen och han blev genast dyrkad. När Arshid genomgick en operation för att få sin svans borttagen förlorade han sin gudstatus, men nu kan han åtminstone gå normalt och njuta av sitt liv igen. Amethyst Realm är en kvinna från Bristol, England som påstår sig vara förlovad med ett spöke. Hon fick världsomspännande uppmärksamhet i oktober 2018 efter att ha dykt upp i olika intervjuer och diskuterat sin relation med ett spöke som heter Ray. Enligt kvinnan träffade hon först Ray under en resa till Australien när hon kände hans närvaro bredvid henne på ett plan. Hon reste senare tillbaka till Australien för att få kontakt med honom och de två inledde en romantisk relation. Kvinnan hävdar också att hon har haft sexuella möten med över 20 olika spöken genom åren. Men hon säger att hennes koppling till Ray är djupare och mer meningsfull än med de andra andarna. Hon har beskrivit sin relation som liknande en mänsklig med regelbunden kommunikation och datum. Dessutom har hon uttryckt en önskan om att få barn med sin spöklika fästman och tror att det är möjligt inom en form av energiöverföring. Sedan hon berättade sin historia har kvinnan mött mycket nyfikenhet och skepticism från allmänheten. Ändå är hon fortfarande engagerad i sin relation med Ray och säger att hon känner sig lyckligare och mer uppfylld än någonsin tidigare. I slutet av 2020 meddelade hon på brittisk morgon-tv-show att hon hade brutit sin förlovning med Ray med hänvisning till hans fortsatta försvinnanden och hennes avsikt att fokusera på sin karriär som andlig rådgivare. Den genomsnittliga midjemåttet för en vuxen varierar beroende på olika faktorer som ålder, kön och höjd. Generellt uppskattas det att den genomsnittliga midjemåttet för kvinnor är cirka 98 cm. Sunang, en 23-årig student från Myanmar, hävdar dock att hon har ett midjemått på endast 34,8 cm. Medan vissa människor anklagar henne för att redigera sina bilder eller tillgripa extrema åtgärder för att uppnå en så liten midje, insisterar Su på att hon har uppnått denna figur genom en naturlig och hälsosam livsstil. Hon säger att hon inte har använt korsetter eller genomgått operation för att ta bort revben.
Innan Sue dök upp tillhörde det nuvarande rekordet för den minsta midjan Ethel Granger från Storbritannien, som uppnådde det genom att bära snäva korsetter under många år. Eftersom Guinness World Records aldrig har utvärderat Sue, tillhör rekordet fortfarande Ethel Granger. Catalina och Virginia är de allra första albino-tvillingarna som föddes i Argentina med snövitt hår. Catalinas och Virginias födelse var en sällsynt händelse eftersom endast ett av 17 000 människor i världen föds med albinism. Albinism är ett genetiskt tillstånd som påverkar produktionen av melanin i hud, hår och ögon, vilket resulterar i liten eller ingen pigmentering. Familjen får ofta blickar och frågor om sitt unika utseende, men de omfamnar sina olikheter och delar med sig av sin historia för att öka medvetenheten om albinism. Det hoppas kunna öka medvetenheten och främja acceptansen för personer med detta genetiska tillstånd. Catalina och Virginia är nu 4 år gamla och har blivit en sensation på sociala medier tack vare sina vackra bilder och många positiva budskap. Föräldrarna hoppas kunna lära sina döttrar att vara stolta över vilka de är och inte låta någon annan eller deras utseende få dem att känna sig underlägsna. Isaac Sprague var en man som såg ut som ett levande skelett eftersom han hade en sjukdom som gjorde att han ständigt tappade vikt. Hans vikt sjönk bokstavligen till skelettnivå och hon var ett annat missfoster som uppträdde på Barnum Circus. Här fick Isaac möjlighet att visa andra att man aldrig ska ge upp, även om man har en sjukdom. Tro det eller ej, Kenneth Brumley var en gång i tiden en talangfull idrottsman. Det var innan saker och ting eskalerade tills han blev världens tyngsta man. Vad hände, kanske du frågar dig. Som ung man kunde han inte få nog av snabbmat och han blev van vid att konsumera mer än 30 000 kalorier per dag. Detta motsvarar vad en genomsnittlig man äter på 2 veckor. En dokumentärfilm visade ögonblicket då brandmännen bokstavligen var tvungna att riva ner väggarna i hans hus för att rädda honom. Vid den tidpunkten hade hans säng brutit ihop under hans vikt och han kunde inte längre stödja sin egen kropp. På sjukhuset uppskattade att hans vikt var otroliga 468 kilo. Lyckligtvis mår han mycket bättre idag, även om han mer eller mindre har försvunnit från offentligheten, eftersom han sedan dess tappat det mesta av sin vikt. Du har förmodligen sett Valeria Lukyanova passera förbi på sociala medier. Valeria är en mycket känd ukrainsk modell och influencer som ser ut som en Barbie-docka. Tjejen ser ut att ha genomgått minst 10 plastoperationer, men Valeria insisterar på att hon bara har fått något ändrat på sig själv en gång, och det var inte hennes ansikte. Det är svårt att tro eftersom hennes ansikte ser ut som en docka och hennes midja är så smal att det inte är lätt att tro att hon är född så. Naturligtvis kan smink förändra en mycket, och det verkar som om Valeria vet exakt hur man gör en perfekt Barbie-liknande look. Valeria avslöjade att det tar henne 1,5 timme att sminka Barbie, och vi kan bara föreställa oss vad som krävs för att hålla hennes kropp i Barbie-form. Vi slår vad om att det finns en hemlighet, men Valeria kommer inte att avslöja den för någon inom kort. Det finns ett talesätt som säger en person med ett stort hjärta, och vi vet alla vad det betyder, men vad händer om en person har 2 stora hjärtan? Tyson Smith är en man som hade problem med sitt eget hjärta, så man beslutade att stödja hans hjärta genom att sätta in ett donatorhjärta för att rädda mannens liv. Operationen sägs ha varit extremt tuff, men i slutändan gick allting bra och Tyson mår helt bra med sina 2 hela hjärtor. Wen Van Chien är en 92-årig man från södra Mekongdeltat i Vietnam som inte har klippt sitt hår på 80 år. Han har 5 meter långa dreadlocks eftersom han tror att han kommer att dö om han klipper håret. Hans tro är Dua och han dyrkar 9 krafter och 7 gudar. Många anser att han har bland det längsta håret i världen och borde vara med i Guinness rekordbok. Wen började odla sitt hår när han gick i 3:e klass och har inte klippt det sedan dess. Han vågar inte ens röra eller borsta sitt hår. Han vidtar dock åtgärder för att hålla det rent och torrt, men i slutändan planerar han att lämna världen på samma sätt som han kom in, exakt som han föddes. Att ha så långt hår innebär flera obehag och utmaningar, bland annat svårigheter att sova, tvätta sig och röra sig. Han tillskriver dock sitt hår för att hjälpa honom att upprätthålla god hälsa och ett långt liv, och säger att han aldrig har haft en allvarlig sjukdom i sitt liv. Nathan Hrdika är en 34-årig man från Santa Fe, New Mexico. Han föddes utan lår på grund av ett sällsynt medicinskt tillstånd som kallas PFFD typ D. PFFD är ett sällsynt tillstånd och typ D är den allvarligaste formen.
Det uppskattas att endast cirka 25 personer i världen har detta tillstånd. Det gjorde att hans knäben hamnade direkt under hans höftben istället för i normal position, vilket gjorde det svårt för honom att gå. Nathan är bara 1,36 meter lång. Senare i livet lärde han sig att gå med hjälp av proteser och är den enda av 25 personer i världen som har lärt sig att gå. Han har också ett kärleksfullt förhållande med sin flickvän, Chelsea Stewart, som han träffade online. Till en början var Stewart obekväm med längdskillnaden mellan dem, men efter att ha lärt känna Nathan som person blev hon förälskad i honom. Mariam Nabatansi, även känd som Ugandas mest fertila kvinna, har skapat internationella rubriker med sin otroliga historia. Hon har fött svindlande 44 barn, inklusive 6 tvillingpar, 4 trillingpar och 3 fyrlingpar. Kvinnan är 42 år gammal och fick sina barn på drygt 18 år. Mariam föddes i en by på landsbygden i Uganda och gifte sig i unga år, när hon bara var 12 år gammal. Hon fick sitt första barn när hon bara var 13 år gammal och fortsatte att få barn i snabb takt under de närmaste åren. Mariams man lämnade henne och deras familj när barnen fortfarande var mycket små, så hon ensam fick ta hand om sig själv och uppfostra sina barn. Hennes anmärkningsvärda fertilitet är kopplad till ett sällsynt genetiskt tillstånd som kallas hyperovulation, vilket gör att hon släpper flera ägg under ägglossningen. Detta ökar hennes chanser att få flera barn, till exempel tvillingar, trillingar eller till och med fyrlingar. Trots sin otroliga fertilitet har Mariam ställts inför många utmaningar för att kunna uppfostra sin stora familj, bland annat fattigdom och hälsoproblem. Mariams berättelse har fått internationell uppmärksamhet och har presenterats i nyhetsartiklar över hela världen. Hon har också blivit en förespråkare för familjeplanering och uppmuntrar andra kvinnor att ta kontroll över sin reproduktiva hälsa och fatta välgrundade beslut. Julia Pastran var en kvinna som fick smeknamnet apkvinnan på grund av sitt utseende. Många kallade henne en halv människa, andra sa att hon var ett djur. Men det som verkligen kände henne sa att hon var mycket intelligent och foglig. Julia reste runt i Europa och Amerika och varje föreställning hon gav var helt utsåld. Hon lyckades till och med bli förälskad och gifta sig. Men tyvärr blev hennes liv kort och slutade tyvärr tragiskt. Nick Smith är bara 89 cm lång, vilket gör honom till en av de minsta männen i världen. Däremot är hans två bröder Levi och Travis långa män. Faktum är att alla i hans familj är långa, men Nick har en sällsynt genetisk störning som kallas primordial dvärgväxt. Denna sjukdom orsakar försenad utveckling i livmodern. I dessa fall, som är extremt sällsynta, växer det ofödda barnet inte som det ska. Enligt Nicks läkare bromsar dvärgväxt celldelningen, vilket är anledningen till att han är så liten. Men enligt hans mamma är Nick en positiv pojke med ett stort sinne för humor. Hans lilla storlek har inte hindrat honom från att bli kung på skolbalen eller gå med i den lokala teatersgruppen. Enhetstvillingarna Catherine och Kirsty Fields från Lialeni, en stad i södra Wales, har bokstavligen ett tillstånd som är så sällsynt att det har fått sitt namn efter dem. Tvillingarna har en omöjligt sällsynt progressiv muskelsjukdom. Detta gör att de måste sitta i rullstol och har över 100 muskelspasmer om dagen. Vid en viss tidpunkt kanske de inte ens kan prata. Catherine och Kirsty är alltså det enda i världen som har detta. Även om läkarna inte har kunnat återställa deras röster har tvillingarna fått en elektronisk talmaskin på en av sina födelsedagar. Det första samtalet de hade när de återfick sin förmåga att kommunicera med världen handlade om deras favoritsångare Harry Styles från bandet One Direction. Det är alltid förvånande när någon har en extra kroppsdel som ett finger, men här har vi ett fall där hela familjen har 6 fingrar och 6 tår. Även om en del människor tycker att det är en börda tycker familjen Da Silva annorlunda och har faktiskt gjort det till en fördel. Enligt dem har de extra fingrarna och tårna gjort dem till bättre målvakter och musiker. Trimetylaminuri är en sällsynt genetisk sjukdom som påverkar nedbrytningen av föreningen TMA i kroppen. TMA finns i olika livsmedel som fisk, ägg och vissa grönsaker och produceras också naturligt av bakterier i tarmarna. Hos personer med detta tillstånd kan kroppen inte bryta ned TMA ordentligt, vilket gör att det ansamlas och frigörs inom svett och andedräkt. Detta kan resultera i en stark och obehaglig lukt som ofta beskrivs som fisk eller mögelaktig.
Extremfall kan det till och med lukta som rutten eller sönderfallande fisk. Diagnosen kan ställas från födseln, men det kan bli märkbart under puberteten. Alyssa Pursley från New York är en sådan person som har detta tillstånd. Att leva med det kan vara mycket utmanande eftersom lukten är svår att kontrollera och kan leda till social stigmatisering och isolering. Trots detta har Alyssa blivit en förespråkare för personer med detta tillstånd. Hon har delat med sig av sin historia, ökat medvetenheten om sina utmaningar och öppet talat om sina erfarenheter och deras effekter. Supatra Sasufan, mer känd som Vargflickan, är en 21-årig kvinna från Thailand som innehar rekordet för att vara den hårigaste flickan i världen. Hon lider av ett sällsynt genetiskt tillstånd som kallas Ambras-syndrom, vilket gör att håret växer över hela kroppen inklusive ansiktet. Supatra föddes den 5 augusti 1999 och hennes föräldrar blev chockade och rädda när de såg hur mycket hår hon hade på huden. Läkarna på sjukhuset blev lika förvånade eftersom de inte hade sett något fall av Ambras-syndrom tidigare. I början var Supatras föräldrar oroliga, men nu är de stolta över sitt speciella barn. Hon blev en global kändis efter att ha uppmärksammats av Guinness World Records 2010. Under sin uppväxt fick hon namn som Apansikte och Vargflicka av sina klasskamrater. Hon lät dock inte mobbarna komma åt henne utan omfamnade sitt unika utseende. Hon använde det till och med till sin fördel för att skapa en slående identitet. År 2018 rakade Supatra sitt hår, men det har sedan dess vuxit tillbaka. Är du en tvilling? Och hur nära står ni varandra? Och skulle du någonsin gifta dig med ett annat par enäggstvillingar? Det är precis vad följande tvillingar gjorde. Möt Brianna och Brittany Salyers, som skapade rubriker 2022 när de båda gifte sig med identiska tvillingbröder Josh och Jeremy Salyers. Paren bor inte tillsammans, men deras äktenskap har resulterat i att deras barn är både syskon och kusiner till varandra. Det är ovanligt att enäggstvillingar gifter sig med en annan uppsättning enäggstvillingar, men inte så ovanligt som man kan tro. Det finns omkring 250 par med enäggstvillingar i USA. Men varför ser inte deras barn identiska ut? Även om enäggstvillingar delar samma DNA producerar det inte genetiskt identiska avkommor. Varje förälder bidrar med 50% av sitt DNA till sitt barn. Slumpmässiga mutationer under äggets och spermets utveckling kan dock göra att tvillingarnas DNA skiljer sig lite åt. Det har funnits många människor i historien med ovanliga fysiska egenskaper, och de flesta av dem använde detta för att bli kända. Vi kan inte klandra dem eftersom cirkusen förmodligen var det enda som höll dem vid liv. Robert Huddleston föddes i början av 1900-talet, och du behöver bara titta på honom en gång för att förstå varför han fick smeknamnet Ponyboy. Han hade bakåtböjda knän och var därför tvungen att gå som en pony. Rümeysa Gelgi från Turkiet är känd som världens längsta kvinna och hon är drygt 2,1 meter lång. Hon har Weaver syndrom, som är en otroligt sällsynt genetisk sjukdom. Rümeysa var den första personen i Turkiet som fick den här diagnosen, och det uppskattas att det bara finns ungefär 150 liknande fall i världen. Det faktum att hon tornade upp sig över det alla i rummet hindrade henne inte från att ha det mest strålande leendet i rummet. Hon är inte bara verksam inom det tekniska området, utbildad till webbdesigner, utan hon har också 5 Guinness världsrekord. Bland dem finns titeln för världens längsta kvinna och för att ha de största händerna av alla kvinnor. Rümeysa tror att även om man har något som verkar negativt kan man ändå vända det till något positivt. Wow, vad härligt! Tror du att det finns enhörningar? Nej. Men hur är det då med mänskliga enhörningar? Det kan tyckas konstigt, men Wang, en man från Kina, levde på 1800-talet och han hade ett horn som stack ut från bakhuvudet. Han sågs först av en rysk bankman som tog en bild av honom och skickade den till Robert Ripley, som var känd för sin show Ripley's Believe It or Not. Robert Ripley var så glad över att få träffa Wang, men tyvärr hade detta möte aldrig ägt rum. Han ville till och med betala pengar för det, men av någon anledning hade det aldrig hänt. Robert, en mycket nyfiken person, gav inte upp att träffa upp den mänskliga enhörningen, så han fortsatte att söka och träffade så småningom många andra människor med samma tillstånd. Även i vår moderna värld hittar vi människor med horn, eftersom det är något där det av olika anledningar dyker upp hudutväxter på människokroppar. Wow! Craig Lewis var en man från Texas som diagnostiserats med ett sällsynt livshotande hjärtfel.
År 2011 skrev han medicinsk historia som den första personen som fick en ny typ av konstgjort hjärta som gjorde det möjligt för honom att leva utan hjärtslag. Enheten som kallas continuous flow pumpen fungerar genom att den pressar blod genom kroppen och tar över hjärtats pumpfunktion. Pumpen utvecklades av två läkare från Texas Heart Institute som också utförde operationen för att implantera den i Craig. Det otroliga är att operationen lyckades och han kunde överleva i flera veckor utan ett fungerande hjärta. Utvecklingen av pumpen med kontinuerligt flöde och dess användning i Craig utgör ett betydande genombrott inom tekniken för konstgjort hjärta. Trots att det är en relativt ny metod är den lovande som en lösning för de som saknar ett fungerande hjärta eller inte kan få ett transplantat. Kan du föreställa dig att leva utan ett hjärta? När Manpreet Singh fyllde ett år slutade han att växa. Nu vid 26 års åldern är han fortfarande lika lång som när han var ett. Manpreet är från Indien och lider av en sällsynt tillväxtstörning som har gett honom utseendet och den mentala åldern hos ett litet barn. Han är bara 58 cm lång och väger cirka 6,8 kilo. Hans tillstånd har varit ett mysterium för läkare, men läkarna tror att det sannolikt beror på en hormonbrist. Utan dyra medicinska tester har det dock inte varit möjligt att fastställa den exakta orsaken till hans tillstånd. Trots sina utmaningar är Manpreet ovillkorligt älskad av sin familj. Han bor med sina föräldrar, sin bror och sin syster i deras hem i Punjabi, Indien. Även om hans tillstånd har gjort det omöjligt för honom att gå eller prata kan han fortfarande kommunicera med sin familj genom gester och ljud. Ett litet barns utseende och mentalitet är saker som han kommer att behöva hantera hela sitt liv. I deras by betraktas Manpreet som en inkarnation av Gud och folk kallar honom Baba. Hans mamma har uttryckt att hon tror att hennes son är en välsignelse från Gud. Och familjen är otroligt tacksam för den kärlek och det stöd de får från sitt samhälle. Meghan och Morgan Boyd föddes i Philadelphia 2013. De är två äggstvillingar, vilket innebär att de utvecklades från två separata ägg som befruktades av två separata spermier. Även om det inte är ovanligt att två äggstvillingar har olika ögonfärger, har både Meghan och Morgan slående blåa ögon. På grund av deras mörka hudfärg borde detta i stort sett vara omöjligt. Sannolikheten för att få blåa ögon beror till stor del på ögonfärgen hos dina föräldrar och andra genetiska faktorer. Blåa ögon är en recessiv egenskap, vilket innebär att ett barn måste ärva två kopior av genen för blåa ögon, en från varje förälder. För att få blåa ögon. Om båda föräldrarna har blåa ögon är det större chans att deras barn också får blåa ögon. Om en förälder däremot har bruna ögon är chansen mindre att barnen får blåa ögon. I fallet med Meghan och Morgan har båda deras föräldrar bruna ögon, vilket gör deras blåa ögon till en sällsynt förteelse. Annie Jones var en annan medlem av Phineas Barnum-cirkusen och hon var känd som den skäggiga kvinnan. Folk stod i kö för att se denna kvinna eftersom hon för dem var ett helt mysfoster. Annie var dock inte den enda kvinnan med skägg. Men enligt cirkusen själv var hon den mest populära och framgångsrika. Annie föddes med extrem hårväxt och hennes mamma sa att hennes haka till och med var täckt av hår när hon föddes. När Marty Sheedy föddes sa läkarna till hans föräldrar att han bara skulle leva i högst 2 år och att om han någonsin skulle leva längre skulle han aldrig kunna gå själv. Han har flera tillväxt- och ledavvikelser som kallas artrogryposis. Denna störning orsakar begränsad tillväxt, muskelsvaghet och komplikationer i olika organer. Hans höfter är permanent ur led och han lider också av prune belly syndrome, vilket innebär att han inte har några magmuskler. De flesta barn med artrogryposis lever inte länge, men Marty var ett undantag eftersom han inte har några höftleder, men han ändå ville gå och leka som andra barn. Lärde han sig att gå med korslagda ben. När han växte upp var det många som stirrade på honom. Barnen i hans skola frågade honom också om hans ben, men han förklarade gärna för dem. Han kallade sig till och med stolt för saxmannen. En gymnast vid namn Natasha Coates hade allt, men vid 18 års åldern började magproblem påverka hennes livskvalitet. Det stod snart klart att hon var allergisk mot allting. Detta inkluderar allt från vissa livsmedel till hennes eget hår och tårar. När hennes allergier slår till vet hon aldrig om det kommer att vara lindriga eller om hon måste föras till akuten. Ena dagen kan hon bara äta något och nästa dag är hon allergisk mot det. När hennes hår växer får hon ibland blåsor och brännskador i hårbotten och när hon gråter lämnar tårarna ett rött utslag i ansiktet. Forskarna kallar dessa allergiska reaktioner för MCAS. En av de märkligaste sakerna är att hon kan känna av när hon börjar få en allergisk reaktion.
Hon förklarar då att hennes ben börjar göra ont på grund av tryckförändringarna i luften och att hon får febernedsättande symptom, vilket ger henne smeknamnet Weather Woman. Medan vissa människor föds med flera extra kroppsdelar bestämde sig Stellark, en australiensisk konstnär, för att odla ett öra på sina armar. Anledningen till detta bara för konstens skull. Det tog konstnären mer än 10 år att hitta en kirurg som gick med på att göra operationen. Stellark har större planer för sitt öra och han vill implantera wifi med en mikrofon så att människor runt om i världen kan ställas in på honom för att lyssna på honom dygnet runt. Vid 1-årsåldern fick Alexander Birch diagnosen Williams syndrom, en sällsynt genetisk sjukdom som drabbar ungefär 1 av 10 000 personer i världen. Tillståndet orsakas av en deletion av genetisk material på kromosom 7 och kännetecknas av fysiska och utvecklingsmässiga abnormiteter. Williams syndrom är också känt som Always Happy-syndromet. En av de mest anmärkningsvärda egenskaperna är att drabbade individer ofta har en mycket social natur och en ökad uppskattning för musik. Alexandra förkroppsligar denna aspekt eftersom hon konsekvent beskrivs som alltid glad och med en positiv syn på livet. Hon älskar att sjunga, dansa och har en passion för musik. Som barn kämpade hon för att få vänner, vilket ledde till hemundervisning. Men hon har ett starkt band till sin syster. Enligt sin äldre syster Victoria är Alexandra inte heller särskilt bra på att bevara hemligheter. Hon är alltid ärlig och älskar kramar och är helt enkelt en av de snällaste människorna du kan träffa. Steven Pugliese är en 22-årig kvinna från São Paulo i Brasilien som föddes med ett gigantiskt medfött födelsemärke som täcker mer än 80% av hennes kropp. Det sällsynta hudtillståndet förekommer hos endast en av 500 000 personer och kännetecknas av ett stort mörkt födelsemärke som är synligt på en betydande del av kroppen. Detta har också gjort Beatrice till en måltavla för mobbning där barn kallar henne namn som apa och dalmatiner. Trots detta har Beatrice familj alltid stöttat henne och uppmuntrat henne att vara säker på sitt utseende. Hon har genomgått mer än 30 operationer för att ta bort födelsemärket, men det var inte tillräckligt och hon bestämde sig småningom för att omfamna sitt unika utseende. Beatrice födelsemärke har aldrig varit ett problem för hennes pojkvän Felipe, som älskar henne som hon är och ger henne sitt fulla stöd. Trots sitt smeknamn drömmer Beatrice även om att arbeta med apor och andra djur för att uppfylla sin kärlek till naturen. Umeno Sumiyama och Kume Kodama är japanska tvillingar som den 1 september 2019 vid en ålder av 107 och 300 dagar blev de äldsta levande tvillingarna i världen. De föddes den 30 november 1911 i staden Arida, Wakayama. Tvillingarna som delar en kärlek till sushi och promenerar tillsammans varje morgon för att motionera har levt tillsammans hela sina liv. De gifte sig båda och fick barn, men deras makar och barn har sedan dess gått bort. Umenos och Kumes livslängd beror inte bara på genetik utan också på deras livsstil. De äter en hälsosam kost och håller sitt sinnet aktivt med hobbies som kalligrafi och att lösa korsord. Tvillingarna växte upp under en turbulent period i Japans historia, inklusive Taisho-eran och andra världskrigets höjdpunkt. Under hela sin långa liv har Umeno och Kume varit stolta över sitt japanska arv. De har också uppmärksammats av den japanska regeringen och lokala samhällsorganisationer för sina bidrag till den japanska kulturen och det japanska samhället. Nästa person är den totala motsatsen till General Little Thumb, eftersom Chai Chishai var en kinesisk jätte. Han var omåttligt känd över hela världen eftersom han reste och uppträdde mycket. Han var 2,4 meter lång och det kanske inte verkar så stort idag, men för Kina i mitten av förra seklet var han extremt lång. Tiffany Geigel har alltid drömt om att bli professionell dansare, men hon trodde inte att hennes dröm skulle bli verklighet. Detta beror på att hon föddes med det sällsynta Yerko-Levin-syndromet, en skelettsjukdom som gör att hennes ryggrad i krokig och hennes nacke är märkbart kortare. Som barn tänkte hon egentligen inte på att hon var annorlunda och tog till och med danslektioner tillsammans med andra barn. Men när hon blev lite äldre berättade hennes danslärare för henne att hennes unika utseende inte är vad ballettvärlden ville ha. Först gav Tiffany upp, men sedan började hon dansa igen och så småningom blev hennes dröm verklighet. Idag är hon ballettdansare för Heidi Latsky, skaparen av Dance Company för dansare med funktionshinder. Heidi erbjöd henne att komma och dansa i studion. Tiffany tackade ja och nu lever hon sin dröm. Thomas är en schweizisk pojke med en otroligt sällsynt blodgrupp. Faktum är att hans blod är det mest sällsynta blodet i världen, vilket är anledningen till att det ofta kallas gyllene blodet.
Detta är blodtypen RH0 och den är så sällsynt att endast 43 personer i hela världen har den. En gång fick Thomas en infektion som gjorde att hans föräldrar fick ta honom till sjukhuset. När läkarna där tog hans blod upptäckte de något mycket märkligt, som de först trodde var ett misstag. Men efter några tester fick Thomas verkligen diagnosen RH0-blodtyp. Personer med denna sällsynta blodtyp saknar ett antigen som de flesta människor har. När det gäller RH0-blodtyp saknas det helt och hållet antigener i blodet, så för personer som Thomas är det mycket svårt att få en blodtransfusion. Det finns få med hans blodgrupp, så det är ganska skrämmande om något skulle hända honom. Normalt sett har varje människa 206 ben, men en man vid namn Dan Asiere har 50 extra ben. Det dök upp under hela hans liv eftersom han lider av en sällsynt genetisk sjukdom som orsakade tillväxten av dessa extra ben. Enligt Dan själv finns det flest av hans extra ben runt varje led och bröstkorg. Var den längsta tiden du någonsin har sovit? Oavsett vad det var, överträffar en kvinna som heter Jodie Robson det lätt. Jodie kommer från den engelska staden Birmingham och lider av en allvarlig sömnstörning. Hon kan sova upp till 11 dagar i sträck. Detta påverkar hennes liv avsevärt och påverkar hennes förmåga att arbeta, köra bil och upprätthålla relationer. Att sova 11 dagar i sträck är långt från normalt. Jodie har Klein-Levin-syndrom, en sällsynt och svårförstådd neurologisk sjukdom som främst drabbar tonåringar och unga vuxna. Tillståndet är så sällsynt att det bara har rapporterats omkring 1000 fall i världen sedan det först beskrevs 1925. Personer med detta tillstånd kan bli så sömniga att det kan pågå i dagar, veckor eller till och med månader. Vissa kan sova upp till 20 timmar per dag eller mer och kämpa för att hålla sig vakna även när det är uppe ur sängen. Världen vänds upp och ner för en kvinna som heter Bojana Danilovic. Hennes ögon kanske ser bilder korrekt, men hennes hjärna ändrar dem. Hennes hjärna gör att hon bokstavligen ser allting upp och ner. Namnet på hennes unika tillstånd är spatialt orienteringsfenomen. Andra människor runt om i världen har rapporterat liknande saker tidigare, men det påverkar deras skrivande mer än deras läsning. Om kvinnan ville kunna läsa något korrekt måste hon läsa det från botten till toppen. Hon arbetar på en kommun i Osice i Serbien och Montenegro, där det har gjort speciella blanketter för henne. I sitt hem har hon en TV som står upp och ner. Bojana medger att dessa förändringar kan se konstiga ut för andra, men för henne är detta faktiskt normen. Skulle du kunna tänka dig att behöva läsa allting upp och ner på? Steven Ludwig är en 22-årig pojke som tog examen från University of North Carolina i Chapel Hill. Han föddes med en sällsynt bensjukdom som kallas Maffucis syndrom, som påverkar tillväxten av ben och brosk. Läkarna diagnostiserade tillståndet som handikappande och trodde att han aldrig skulle ha styrkan att gå utan hjälp, än mindre ägna sig åt sport. Vid 7-årsåldern fick Steven en sällsynt diagnos med en överlevnadschans på endast 11% efter att ha genomgått flera misslyckade cellgiftsbehandlingar. Visade sig hans bror Jakobs benmärgstransplantation vara en perfekt matchning och räddade hans liv. Under sin sjukhusvistelse använde Steven sin Make-A-Wish för att flyga till Las Vegas och delta i 2007 års NBA All-Star Game för att träffa sin idol Kobe Bryant. Steven och Kobe kom direkt bra överens och basketspelaren utmanade till och med Steven att passera sin dåvarande lagkamrat Shaquille O'Neal. Denna upplevelse förändrade Stevens liv och inspirerade honom att övervinna sin sjukdom och fullfölja sin dröm om att utöva idrott. Trots att han kämpat mot otaliga infektioner har Steven, trots att alla förväntningar, har deltagit i andra sporter som tennis, golf, simning, fotboll och snowboard. Alexandria Wollaston är en kvinna från Florida som skapade rubriker efter att ha fött två uppsättningar tvillingar 2019. Chansen att få två tvillingpar under samma år uppskattas till cirka 1 på 110 000. Alexandria välkomnade sin första uppsättning tvillingpojkar Mark och Malaki den 13 mars 2019. Hon födde sin andra uppsättning tvillingpojkar Kaylen och Caleb den 27 december 2019. Hon hade ingen historia av tvillingar i sin familj och ingen i hennes omgivning hade heller upplevt detta. Alexandrias unika historia påminner oss om att familjer finns i alla former och storlekar.
Efter att ha hört nyheten kom många människor till hennes hjälp och överröste henne med kärlek och stöd. En GoFundMe-sida skapades till och med för att hjälpa henne med kostnaderna för att uppfostra 4 nyfödda, och den överträffade snabbt sitt mål på $10,000. Trots utmaningarna är hon tacksam över att ha fått uppleva moderskapet på ett så speciellt sätt. Charles Stratton var en dvärg som levde i början av 1800-talet, och som många människor med ovanligt utseende blev han känd för sitt uppträdande på Phineas Barnum Circus. Han var redan en stor sensation när han bara var 5 år gammal, och cirkusen såg honom snart som ett av sina mirakel. Charles far förhandlade fram ett avtal med cirkusen, och Charles har sedan dess fått smeknamnet General Lilltham. För att lösa sitt dilemma med världens största haka erbjöd den kinesisk födde Changdu sin haka som reklamplats. Pengarna skulle gå till en operation för att göra hans haka mindre. Changdu föddes i Lungshuo i centrala Kina, och som bebis hade han inte genast en lika stor haka som han har nu. Efterhand som han blev äldre började han få puster i munnen som växte sig större och större, och hans haka blev dramatiskt mycket större. Kostnaden för operationen var hela $5,600. Det handlar inte heller bara om den estetiska aspekten, utan han behöver också den operation för att förändra sitt utseende eftersom hakans storlek gör att han knappt kan stänga munnen. Som en följd av detta har han enorma svårigheter att äta och dricka. De flesta dagar lämnar han inte sitt hus av rädsla för allmänhetens reaktion. Vad gör dig unik? Låt oss veta det i kommentarerna. Om du gillade videon, ge den en stor tumme upp. Om du vill se fler videor som vi har gjort kan du klicka på en på skärmen eller ta en titt på kanalen. Tack för att du tittade, och vi ses nästa gång.